Sveriges värsta bilförare har vi vaskat fram 9 av landets absolut sämsta förare som får lämna programserien en efter en tills vi bara har Sveriges värsta bilförare kvar. Hur går det om vi skulle ta och byta co-drivers åt er? Åt helvete! Oj, fan! Katastrof! Förra veckan skulle 7 bli 6. Men våran stenhårda expertjury vägrade att ge tillbaka körkortet till någon av dem. Och de vägrade också att skicka ut dem på vägarna igen. Du har slutat prata mobiltelefon, smsa, du har slutat checka klubbor. Därmed inte sagt, Patrik, att du är lämplig för trafiken. Men så tar ni veckans bästa, men ni vägrar släppa iväg honom? Ja. Va? Cecilia tappade kontrollen över bilen igen och lyckades bli veckans värsting för andra gången. Alla deltagarsäten står alltså kvar och det kommer de att göra tills juryn ser att det har skett en riktigt positiv utveckling på något håll. För att lyckas bättre med övningarna har alla deltagare fått välja sina egna co-drivers. Val som inte alltid gagnat vare sig körningen, tjena! Eller stämningen i bilen. Men är du dum? I dagens första övning ska vi därför ta reda på om det faktiskt kan vara så att vissa förare helt enkelt blir bättre med en ny co-driver vid sin sida. Hej! Hej! Det vi ska göra nu inför nästa övning, det är att vi ska byta co-drivers. Åt helvete! Så att ni får åka med någon annans co-driver. Ja, det är det vi får se. Låter det spännande? Nej. Då har jag namnet på alla co-drivers här. Så vi igång och drar då, va? Ja, vi ska bespara er hela lottningsproceduren. Det här är i alla fall de nya paren för den här övningen. Anita får Ellen som co-driver. Eva får Alex. Anne kör med Marcus. Sissis co-driver blir Robert. Patrik får köra med Birgitta. Robert teamar upp med Sara. Och det sista paret som jag själv är väldigt nyfiken på. Gurkan och Ragnar, känns det bra, Ragnar? Ja, det blir hårda tag nu. Övningen som de nya parkonstellationerna ska genomföra är enkel. Ja, det borde den vara i alla fall. Föraren ska tillsammans med co-driven efter bästa förmåga navigera i Stockholm från Frihamnen till Stureplan och sen tillbaka. Lätt som en plätt. Vad tror man om kombinationen Anita och Ellen? Ni är nu vid det krysset. Vi ska till det krysset. Sen ska vi tillbaka till det här krysset. Men vi är på det krysset. Vi ska till det krysset. Sen ska vi från till det krysset till det krysset. Men det var jag igår på det krysset. Så det ska gå bra. Var du? Ja, jag vet. Åker du bil också? Ja. Tack Gud att jag slipper åka i den här bilen. I matematikens värld så blir ju 2 negativa ting något positivt. Och med den logiken så borde det här gå riktigt lugnt och fint, eller? Gud! Nej, det var det väl ingen som trodde heller egentligen. Men otroligt nog klarar de ändå av uppdraget utan några större missöden och trafikförseelser. Och så här tyckte Ellen om upplevelsen. Ja. Gick det bra? Jag är chocktillstånd. Jag vet hur det känns, jag har också åkt med Anita. Nästa par ut är Eva och Alex. Vad tror du om det här, Eva? Ja, lite på Alex. Vad tror du, Alex? Skitbra tror jag. Ja. Skitbra tror Alex. Ja, vi får väl se. Här kan det nog gå. Jo då, det börjar lovande. Perfekt. Mycket lovande. Jag vill inte ha sjungit Blinka lilla stjärna. Nej, det skulle verkligen. Det gick ju inte bra. Borta är Ragnars eviga malande och Gurkans ständiga idiotattacker på Alex. Vad gör han då? Jävla idiot. Nej, i den här bilen råder samförstånd och riktig vi-känsla. Och Alex, han vet att vägen till Evas hjärta, ja, den går genom vinsen. Vi ska
Duon lyckas hitta till Stureplan och den uppsluppna stämningen lockar fram minnen hos Eva som hon gärna delar med sin nyvunna vän. Jag kunde en poplåt en gång som när man sjöng om Alex. Alltså? Alex, just den här. Ja, Alex, understand. Det är nog om dig, ser du? Jajamensan. Det där gick ju bra. Du är jätteduktig. Ja. Men ni har ju haft supermysigt. Ja, vi har haft jättekul. Kan inte vi få fortsätta? Alex is the man. Alex understand. Jag gillar Alex. Jättesnällt. Så lyckligt. Så lyckligt. Underbart. Vågar man tro på lika god kemi mellan Anne och Marcus? Marcus som kartläsare är nog inte värre än någon annan. Nej, jag vet inte, ja. Men det är bra, Anne. Positivt tänkande är en dygd. Vi får väl göra så gott vi kan. Får väl hjälpas åt om inte annat. Ja, det är ju lottning. Måste ju vara nöjd. Nej, här slår det inte direkt några gnistor. Ja, fast då kommer vi ner här, eller? Vi kommer ner där. Nej, Värtavägen är vi på. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Ja, men vi kommer ändå ut på samma, alltså. Men... Marcus kartläsning imponerar föga på Anne, men dagens övning det är givetvis ingen match med eller utan en bra kartläsare. Jag vill ju gärna ha koll på allting, så jag tog väl över lite där ibland kanske. Ja, det får du gärna göra. Det är inte mig emot. Vet du var vi är någonstans? Ingen aning. Ingen aning? Okej. Hon är ju drottningen på vägen, känns det som att hon bara kör. Då tar vi en titt på Sissi och Robert. Sissi och Roberts vanliga förare Anita, de har ju förutom det blonda hårsvallet också en annan sak gemensamt. Just det, en riktigt tung fot på gaspedalen. Och med det i bakhuvudet kan man väl kallt räkna med både mustiga svordomar och nervösa utfall från Robert. Det här går jättebra. Visst gör det? Proffs. Nej, Robert verkar stortrivas med den nya blondinen vid sin sida. Och inte blir det sämre när man som gammal raggare får såna här komplimanger. Du liknar Elvis, tycker jag. Elvis? Ja. Ja, han var ju yngre, vet du. Erkänna att han var din idol. Ja, han är fortfarande min idol. Här ska vi blinka till vänster. Varken Robert eller Sissi står att känna igen. Sissi kör försiktigt. Robert ger komplimanger. Du kör jättebra med. Gett. Och försöker dessutom skämta till det. Fast det går inte fort. Nej. Det är farten som har det. Nej. Det är längden. Långt man kom med den Det är en helt ny Robert vi får se. Och hade jag inte vetat bättre så skulle jag tro att han faktiskt gått och blivit lite småförtjust. Det hela kulminerar i att Robert får någon slags positivt Tourette-syndrom. Det blir en kavalkad av beröm och smicker. Där, fin start. Det var det växlar fint. Duktig du. Ja, godkänd igen. Det var 3 på rad. Och som grädde på moset, de lyckas med uppgiften också. Och här, ja här kommer dagens kanske mest väntade svar. Hur gick det? Gick bra. Kalas. Gick bra. Det är en ren fröjd att åka med. Kör lugnt och fin. Och medan Robert går och duschar kallt så tar vi oss raskt vidare till Patrik. Jag fick Birgitta. Det känns inte så jättebra för hon gnäller ju på minsta lilla. Nej, man får ju acceptera lottningen och ta det som det blir. Va? Är det en lottning så är det en lottning och då får man väl göra det bästa av det. Här känns ljudmusik på förhand ganska avlägset. Patrik gör dock ett försök att på tidigt stadie bryta den så kallade isen. Vill du ta en klubba? Nej, så har jag sagt. Ta du din jävla klubba själv. Och sen håll i ratten och gör det du ska. Oh, aj, aj, aj. Ord och inga visor, men gör det du ska. Det är ju faktiskt väldigt mycket öppet för tolkning. Okej. Ska jag slänga den? Det vågar du. Jo, det vågar jag. Det kan ta lång för att jag gör. Ja, nog för att Patrik har mycket hyss för sig i bilen. Men frågan är om inte Birgittas kartläsning ändå blir deras största bekymmer. Jag kan inte läsa kartan åt dig. Nej, jag vet inte. Du säger ju inte. Nej, men vi har kört över här. Så vi är ju här.
Men jag vet ju inte vilken gata vi är på här. Det här blir dagens enda duo som inte hittar till Stureplan. Men Birgitta, hon känner sig hoppfull. Jag tror att vi har hittat rätt så bra, ska jag säga. Här ska vi till. Herregud, är vi en återvändare? Du skulle läsa kartan. Nej, men du ska titta på märkena. Och säga vad man vill om Patrik, men han lyckas i alla fall pricksäkert summera dagens uppgift med endast ett ord. Katastrof. Hon gnäller lite för mycket i bilen, tycker jag. Säger du tanken i mobilen? Ja, jag tar den och slänger ut den genom fönstret. Nej, det gör jag. Jo, det gör jag. Det kan ta långt. Ge fan i den, har jag sagt. Gnälle, du behövde ha en sån här. Man höll dig i örat på det här viset hela tiden. Ta den där jävla telefonen innan jag... Amen, hojsan. Vi går vidare med Robert och Sara istället. Ja, jag tror att det kommer funka bättre med Sara än vad det gör med Marcus. Så jag är rätt nöjd. Får vi se, bara håller mig lugn så kanske det funkar. Här blir det egentligen inga större sensationer. Robert tyglar humöret och mysfaktorn är relativt hög. Uppdraget då? Inga problem. Och Robert och Sara verkar välkomna pausen från respektive partner. Nej, jag är nöjd med det här. Så jag kan fortsätta. Inga problem. Jag är väldigt nöjd. Sist men inte minst har vi Gurkan och Ragnar. Och här är det väl ändå upplagt för en riktig holmgång. Vad tror då Ragnar om Gurkan? Ja, men rykten ska man passa sig för. Jag tror att innerst inne i den här killen så döljer sig nog någonting som är bättre än vad han har visat hittills. Här har du nyckeln och så rör du inte bältet under körningen för då blir det stopp. Nu är vi överens. Bra, nu kan vi åka. Men har ni sett? Det här är inte likt Ragnar. Han tar ju kommandot direkt. Sen får du se upp. Det är 30 där nere, va? Ja, men 30 när man svänger in, ja. Nej, det är här. Nej, Pansjö, jag menar. Det är här. Nu ska du höra vad jag säger. Ragnars taktik är helt enkelt att prata om kul Gurkan. Och han lyckas bra. Han hinner även med lite pep-talk och teambuilding. Det här är ett bra samarbete, va? Det, ja, ja, det är bra. I prämmen allvar. Ja, schysst. Det är jättebra. Åh, vilken härlig karl. Blinka höger. Okej, vänta då. Och så rullar det på. Nej, det är grönt. Ja, det är bra. Det var bra, det var uppmärksamt. Ja. Nej, du väntar. Det var bra. Det var bra, du kan om du vill, det ser jag, det förstår jag och det vet jag. Nej, men det är grönt om hon går och köper henne, det kört det. Nu kan du åka dit. För du har ingen signal här. Gurkan, som fascineras av Ragnars kartlösa navigering, får till slut en syl i vädret. Så du tittar inte på kartan? Jag vet var vi är. Är det så? Ja, jag hittar den här. Jag är född i den här stan, jag är uppvuxen i den här stan. Här? I Stockholm. Ja, så. Någon som tvivlar på att Ragnar fläckfritt skulle guida dem genom uppdraget? Nej, jag trodde väl inte det. Hur var det? Hur var det? Berätta. Han babblar för mycket. Det går inte. Vad sa han då? Jag har en GPS. Det är bra det. Jag har kört bil i 25 länder i 4 världsdelar. Jag har kört buss i 50 år. Har ni haft en sån här jag sa? Jag har varit i Kairo en gång. Där kan man snacka om och tuta. Man, hörselskador. Nu kan du det är därför man har ju... Jag är farten nu. Det är rött där. Men vilken är den största utmaningen? Eva eller Gurkan? Det är Gurkan. Det är koppling gas. Ja, ta det lugnt nu, ska till höger här. Ta det lugnt. Stopp här, stopp. Nu. Jaha, hoppsan. Ja, det där var en bra start. Nej, nu blev det ryckigt. Bildbar. Ja. Men det krävs tålamod. Ja, men då ska man vara bra optimistisk om man tycker det är ett bra betyg. Ja, men ingenting är så dåligt så det inte går att göra bättre. Med de orden avslutar vi dagens första övning. Ett litet experiment som väl ändå får sägas vara riktigt lyckat. Ja, inte för alla kanske. Efter pausen har alla förare fått tillbaka sina co-drivers och tillsammans sätts de sen på 2 riktigt tuffa prov. De ska dels köra slalom med 100 liter iskallt vatten ovanför sina huvuden och så blir det också något vi kallar för glödlampan. En övning som verkligen kräver sin förare. Vi ses om en stund. Välkomna tillbaka till Sveriges värsta bilförare. Innan pausen fick vi se hur det gick när förarna bytte co-drivers med varandra. Välkommet och efterlängtat för en del. Inte fullt så lyckat för andra. Amen, pojkar! Nu går vi med en vecka! Nu har de i alla fall fått tillbaka sina ordinarie co-drivers och snart ska de genomföra en övning som kräver både total fokus och perfekt samarbete. Men först, någonting helt annat. Den här övningen känner uppmärksamma tittare igen från förra säsongen av Sveriges värsta bilförare. Det handlar om vattentanken. Här gäller det att verkligen köra med ett ägg under gaspedalen. För kör man det minsta ryckigt
så kommer iskallt vatten, det är 0 grader ute idag. Iskallt vatten kommer att färdas genom ett rör här rätt i huvudet på den som kör och rätt i huvudet på co-driven. Så vill man inte paja frisyren och vill man inte få det väldigt kallt, det gäller att köra lugnt. Och det är en liten hinderbana man ska runt. När man kommer i mål så kommer jag naturligtvis att mäta den vattenmängd som spilts. Först ut, Robert och co-driven Marcus. Robert verkar inte hysa någon större tilltro till sin förmåga att köra lugnt och försiktigt. Han är beredd på att bli sjöblöt. Har du badbrallor under idag? Du, om vi tar våra sockor, varsin sockor och sätter på här då? Prova. Ja, Robert lever alltså under villfarelsen att hans strumpor är vattentäta och därmed kommer att skydda honom från det nollgradiga vattnet. Vi får se hur det blir med det. Det ska bli intressant att se vad Robert har tagit med sig från att ha haft Adam som co-driver. Ja, förhoppningsvis har han tagit med sig samma sak som jag. Ett inre lugn, lycka, där går starten, harmoni. Robert, för helvete! Men vad fan har du gjort den? Jag gör ingenting för helvete! Wacko, det är tur att jag har strumpor då. Ja, men den uppmärksamma tittaren har såklart redan sett att det enda strumpan faktiskt gör är att låta en konstant liten rännil iskallt vatten sippra ner längs Roberts rygg. Min rygg då? Nej, Robert, ge dig fan! Det är lugnt då! Men vad fan, jag skiter i den jävla banan alltså! Roberts tålamod tryter. Kanske är han besviken för att det lilla strumptricket inte funkar. Så han bestämmer sig för att förenkla banan och hoppa över hindren. Du ska över den här. Jag skiter för fan i vart jag ska. Jag ska i mål för fan. In i mål där en uppsträckning från magister Alsing väntar. Då tar ni det här en gång och tar du med alla hinder och kör banan som den ska vara. Skojar du eller? Men varför tror du vi har en hinderbana med gruppen? För att du ska köra rakt fram. Så jävla onödig alltså. Men vad onödig? Vet du hur kallt det är eller? Nej, skoj. Jag fick ingen vatten på mig i alla fall. Nej, jag vet inte hur kallt det är. Han halkar ner med framhjulen där. Aj, vad synd. Men tanken var ju god från början i alla fall. Han tog det väldigt lugnt där. Den potentiellt dyngsura färden fortsätter alltså. Men Marcus är något på spåren. Fan, nej, kolla, du slutar aldrig droppa. Vad fan är det? Det är fett knas. Den jävla strumpan alltså. Jävla idé alltså. Ta den jävla strumpan. Robert har nu kört banan snudd på 2 gånger. Men det har trots allt gått ganska bra. Mycket vatten kvar. Det är väldigt bra för att vara Robert. Mycket bra tycker jag. Han har gjort framsteg, Robert. Åh, oh, fan, inte kul någonstans, alltså. Det var fan det värsta jag har varit med om i mitt jävla liv. Det är fan 70 min. Du ska vara ut och du säger att jag ska bada, för fan. Vad är det här med bilkörningen då? Eller ingenting. För att lära sig köra lugnt. Regn, eller då? Nej, Marcus. Övningen handlade alltså inte om att bli bättre förare i regn. Utan om att ge föraren en direkt feedback när han kör för snabbt och ryckigt. Tittare har hört av sig och föreslagit elstötar. Men nej. Det hade varit inhumant. Iskallt vatten fick det bli. Eva och co-driven Ragnar står på tur. Och Ragnar försöker lista ut hur det där tortyrredskapet egentligen fungerar. Var någonstans går vattnet ut? Det är i, den där, i de där historierna. Nej, men herregud, måste vi ha öppen taklucka? Ja, det måste vi ha. Nu frågar ni om man inte enklare att backa. Det tror jag knappast. Dessbättre beslutar de sig för att låta bilen rulla framåt och närma sig första hindret. Här måste vi köra mjukt och fint. Inga hårda inbromsningar, inga tvära svängar. De är uppe på rampen. Än så länge är de torra. Men det är vägen ner som är knivig. Lugn nu. Lite vatten. Inget som rör Ragnar. Mjukt och fint. Gör som jag säger. Vi lämnar Eva och stelansiktet Ragnar en liten stund och tar oss till en duo som kör mer på, ja, vad ska vi kalla det, känsla. Oh shit. Vi får se hur de hanterar situationen. Någonting borde väl gurkan ha snappat upp under sina veckor här. Alltså, jag har inte lärt mig någonting än. Alltså, det är fortfarande gasen på botten. Alltså, det går fort. Men jag har lovat juryn så jag ska försöka ta lite lugnare. Vad bra! Gurkan har alltså lovat juryn att släppa lite på gasen. Och ja, har han gett dem sitt ord så? Det finns 2 sätt att klara av obehag. Det ena är att dra ut på eländet. Och det andra är det där rycka plåstersättet. Man gör det väldigt snabbt. Och det demonstrerar gurkan för oss nu. Det är 2 grejer som är viktiga. Det ena är ju då att köra mjukt och det andra att förstå vad som händer där uppe på taket. Ja,
det gäller alltså att fatta vad som händer med vattnet på taket. Och det verkar ju Gurkan ha gjort. Han har nämligen hittat ett eget, lite oväntat mål med övningen. Det är det gratis dusch, ja. Ja, om gratis dusch är målet med färden, ja då kan vi nog kalla den här övningen för riktigt lyckad så långt. Gurkan och Alex har hamnat utanför banan och det är en dyblöt Alex som desperat sträcker sig efter handbromsen. Jag skulle säga att det gick 35-40 liter. 40 liter. Jag är inte torr alltså. Här var en övning som gick ut för att köra lugnt. Det går att köra lugnt, det är för hårt alltså. Omöjligt, bilen snurrar inte om man kör lugnt. En omöjlig uppgift tycker Gurkan, men Ragnar ger gärna ett tips från coachen. Ha inte så bråttom så kommer du fortare fram. Men att hastighet är någonting relativt, det ser vi väl ganska tydligt här. Nej, det går för fort. Det är bra, ja. Försök hålla jämn fart. Det här är inte roligt. Snyggt. Ja, men det är fint, Eva. Ja, det går så fint och tryggt så. Men jag är ganska säker på att damen i rosa där borta kommer att bjuda på en något annorlunda tur. Anita, har du själv några förutsägelser om resan? Blött kommer det att bli. Kallt så in i helvete också. 100 liter blött. Vi ska försöka inte få en droppe på oss. Mm. Att klara hela banan utan att få en droppe på sig låter svårt. Men Anita tar det lugnt. Ovanligt lugnt. Jag skiter i att de tutar. Skit i att man stressar. Kör. Det här är för bra för att vara Anita. Ja, men exakt. Jag tänkte det med. Det är inte Anita det här. Det är för lugnt. Men trots att blyfoten är borta från gaspedalen så blir det en liten dusch. Helvete! Och mer behövdes inte för att mamma Anita skulle återgå till sina gamla takter. Nu får den vara, vet du. Nu är jag redan på det. Vad så här, det hållet! Fan, det hållet! Planen var att köra utan den röda droppen. Men när den första droppen kom så var det bara... Det var ju, vi körde så jävla försiktigt. Men fastän ekipaget skenar iväg över isen så har juryn ändå lite gott att säga. Tekniken är bra, titta där. Kolla där, mjukning finns där. Om hon bara kunde ändra sitt humör och temperament och mentalitet så skulle Anita bli en bra chaufför. Äntligen i mål och Anitas farhågor om en blöt åktur visade sig vara välgrundade. För det gäller ju som sagt att köra mjukt. Stopp! Och bromsa försiktigt. Det gick åt helvete, då är det lika bra att köra borderline. Nu är det bara att pissa på sig, nu behöver man ju inte skämmas en gång. Eva och Ragnar glider fortfarande fram med knappt 100 liter vatten kvar ovanför sina huvuden. Ta ut svängen där borta. Ta det lugnt, men ta ut svängen och kör inte fort. Parets relation har satts på prov allt mer under programmets övningar. Mera vänster. Kan du vara tyst nu? Men han pratar ju till henne som att hon är helt hjärnslö. För juryn tycks det stå klart att det är Ragnar själv som är en stor del av problemet. Men Ragnar, ja, han slår ifrån sig. Eva har en massa olater. Och de har ju fastnat i ryggmärgen hos henne under 35 års bilkörning. Och det är segt att låta gamla hundar sitta, som det brukar heta. Rätt upp ratten. Nu är du sådär nervös. Åk rakt fram. Ragnar pratar ju väldigt mycket. Och han är en väldigt jobbig kurrare. Men till slut så ger man upp och lyssnar. Och det är ju så med ledande herrar. Till slut ger man upp och lyssnar. Och jag får ju ont i kopplingsbenet. Ja. En uppgiven Eva lyckas ändå, sitt onda kopplingsben till trots, slutföra övningen. Så ja, och så lägger ur. Å ena sidan kan jag tycka att Eva borde ta för sig, ta ansvar som chaufför, men å andra sidan så Ragnars insats gör ju att de presterar i sammanhanget ganska bra. Ja, Eva får inte stjärna i kanten här faktiskt. Ja. Beröm från juryn, inte illa. För det är ju om sanningen ska fram en väldigt svår övning. Någon som vet vad som var svårast? Eva? Jag vet vad som var det svåraste. Ja, men du, det är ju jag som pratar nu. Ja, men jag ska berätta vad som var det svåraste. Mm. Ragnar, Eva var det. Det svåraste momentet på den här banan, det var egentligen Ragnar. Va? Och med de orden lämnar vi över till Anne som har helt klart för sig vad som väntar. Det här blir roligt. Exakt hur roligt och hur blött det blir, ja det beror som bekant på förarens fotarbete bland pedalerna. Och det är ju dessvärre där Anne haft problem tidigare. Det hänger helt och hållet på trafiksituationen hur man kör. Sen har jag en tegelsten under foten, det kan jag inte rå för alltså. Jag skulle lära mig att köra lite mer som jag hade ett löskokt ägg under foten. Kanske är också ett ägg under gaspedalen förklaringen till Annes körning så långt. Otroligt lugnt för Anne, måste jag säga. Ja. Där kom det lite. T
till och med den lilla duschen nollgradigt vatten tas emot med samma godmodighet. Det var inte så farligt det. Det var ju ungefär som en regnskur. Det blir fortsatt jämna skurar, men ägget, ja, det ligger kvar och det är fortfarande helt och fint under gaspedalen. Nästan som blir lite stolt över Tösa. Ja, men det är väl härligt att se att de gör framsteg. De har ändå fått göra ingenting annat än hålla på med bilkörning nu i 5 veckor. Det vore väl attan om de inte hade lyckats utveckla sig. Ja, men precis. Bilen går mot mål och mamma Birgitta har nog aldrig varit så tacksam och så nöjd med sin dotter. Då ska jag säga tack älskade vän för att jag slapp att bli blöd. Då ska vi se hur slutresultatet blev. Hur mycket vatten fick Värnamo-flickorna över sig? 12-13 liter. Ja. Riktigt bra. Och det vill Anne såklart fira. Då ska jag strippa, för jag sätter mig inte i bilen sån här. Bra, då hänger vi kvar en stund till. Nästa par, Patrik och Sara. Och Sara har som vanligt lite förmaningar. Du får inte hacka. Och Patrik, ja, han bromsar till för att lyssna. Märkligt nog verkar Patrik sporrad av den första duschen och av Saras förskräckta skrik. Men skriker högst som skriker sist. Nej. Han skriker som ett litet barn, Patrik. Det ser onekligen ut som att Patrik är beredd att ta kylan från vattnet så länge som det också drabbar Sara. Kör lugnt, snälla, kör lugnt. Jag vill inte bli mer blöt. Va? Vilken kille. Sista paret ut, Sissi och co-driven Ellen. Och hur Sissi hanterar gaspedalen, ja, det kan väl inte ha undgått någon vid det här laget. Det bromsar! Gud, gasen har hängt sig! Men idag är Sissi fast besluten om att köra så långsamt som övningen kräver. Om det inte går på tid så kan jag köra i 5 kilometer i timmen genom hela banan. Vi är laddade idag. Ja. Vi känner vi revanschsugna. Ja. Förutom det där guppet. Så, så fort det är gula grejer med så blir jag lite nervös. Alltså. Gula grejer, ja. Kan det vara incidenten med den här väldigt gula rampen som framkallat det traumat? Väl in i bilen så försöker tjejerna hitta på fiffiga sätt att undvika kallduscharna. Jag kan faktiskt sitta så här och köra, haha. Jag har en plan. Jag ska fånga upp vattnet. Sådär ja, rustad för monsunregn och så iväg. Starta bilen! Jag tycker inte det verkar vara någon skillnad på Ellen om hon har säck över huvudet eller inte. Ambitionen att ta sig igenom banan i 5 kilometer i timmen, ja, den övergav Sissi ganska snabbt. Trots att Ellen har ytterst begränsad sikt så försöker hon ändå guida Sissi rätt, men med skiftande resultat. Vad säger då Sissi själv om sakernas tillstånd? Har hon blivit en bättre förare? Nu får man köra varje dag i en månads tid och det gör enormt mycket. Jag tycker att jag har utvecklats som bilförare jättemycket. Till sist blir det för mycket, till och med för Ellen som desperat bara vill komma i mål oavsett hur genomblöta de blir. Idag ska jag försöka vara lugn och fin. Ja, den här övningen den kräver ju lite känsla och lite mjukhet. Och det är ju två jättestora brister hos Cecilia. Det har hela tiden. Skräckfärden är över och Sissi verkar vara vid gott mod. Till skillnad från Ellen som rasande låter sin ilska gå ut över just den som faktiskt förtjänar det. En jävla anka! Den för många plågsamma övningen är nu äntligen avklarad. Torraste ekipage idag var Eva och Ragnar som genom sin lugna körning bara fick 3 liter vatten över sig. Gurkan och Alex kom i mål indränkta i hela 40 liter vatten och fick därigenom den givna jumboplatsen. Ja, inte många av förarna tog sig i mål särskilt torra. Och vad det beror på, ja, det låter vi juryn berätta avslutningsvis. Det kändes som att alla hade inte full koll på tekniken bakom den här övningen. Hur man ska bära sig åt för att undvika att bli blöt. I de bilarna där lugnet behölls så presterar man också bättre och kör det mjukare. Även i nästa övning gäller det att inte stressa upp sig. Vi kallar den glödlampan. Övningens namn, ja, det kommer helt enkelt från formen på de utställda konerna. Tidigare har våra deltagare fått prova på att vända genom trepunktsvändning. Nu ska de göra det på ett rattutslag utan att lägga i backen. Kör de på en kon får de 10 sekunders tillägg. Lägger de trots allt i backen så får de plus 30 sekunder. Och som vanligt så går det här alltså på tid.
Först ut i banan är Gurkan och Alex. De är kända för att vara snabba, men inte alltid så försiktiga. Låt oss höra hur taktiken för dagen ser ut. Ja, vi ska köra så närma inte hög som möjligt. Vi får inte dra ner någon. Nästan stryker med backspegeln, sen är det bara köra. Och är lugn ett honnörsord här? Ja, i alla fall i början tills man... Du vet tradition här. Skulle precis säga det. Det kommer aldrig gå. Ruben verkar ha rätt. Gurkan rattar som aldrig för skickligt. Nej, fuck. Ja, så kör. Jo. Vi kommer träffa någon av dem, idiot. Titta där. Han fixar det här. Ja, han fixar fisteren. Gurkan kan köra bil. Fort. Nästan hela glödlampan avklarad, men nu blir det tajt. En konvält och 10 sekunders tillägg och det är en märkbart irriterad Gurka som rullar över mållinjen. Gurkan sa till mig, jag åkte i baksätet med honom i det allra första programmet. Då sa han till mig att jag skulle kunna vara en bra chaufför om det inte var för alla andra idioter i trafiken. Här var det inga andra idioter. Nej, alltså var du en bra chaufför. Ja, det var den där idiotstorpen. Ja, ja. Nej, så värst nöjd är inte Gurkan. Det var ju så nära ett perfekt åk. Fan alltså, jag vet inte. Det var för tajt där på slutet. Ja, den sista alltså. Fan! Nja, inte helt nöjd som sagt. Anne är nästa förare och även här är Ruben försiktigt optimistisk. Jag tror det kommer att gå ganska bra också. Hon väljer en vänster. Ja just då, då är hon lite närmare. Det kan vara klokt. Kan det vara så att Anne hittar bästa vägen genom glödlampan? Nej! En kon ner. Nedran signalerar mamma Birgitta. Ja men mossan är ju mossan, alltså samarbetet med henne, det är ju som det alltid har varit va? Jag menar vi känner ju varandra utan och innan och jag vet ju vad hon egentligen tänker fast hon kanske inte alltid säger det hon tänker. Ja vad fan! Ja det sa jag ju. Ja mamma vet som alltid bäst men Anne hade i alla fall en plan. Ja men så trodde jag tänkte tar jag två så klarar jag nog den tredje. Då slipper jag 30 poäng minus på backningen. Så hade jag backat efter första istället för att vara 20 där så hade jag bara fått 40 minus då istället för 50 minus. Ja. Men hon ska inte lyda mamma. Att lyda och lyssna till co-driven är inte heller Patricks starkaste gren. Men nu verkar Sara ha en ny taktik på gång. För att slippa allt tjafs under övningen så briefar hon Patrick med olika skisser och ritningar. Där är vi nu. Nu ska du åka ganska nära kanten. Nej, du ska inte köra på någonting. Liksom håll ut i svängarna. Jag tycker det här ser rätt bra ut. Ja, så här långt verkar ju den nya taktiken funka bra. De ser ut att ha riktigt mysigt tillsammans. Sitter och ritar, äter godis och berömmer varann. Fy fan vad du är duktig. Ja. Du är riktigt duktig. Det är du som är lugn så här. Ja, jag vet. Jag sa det förut och jag säger det igen. Det är en ny Patrik vi ser idag. Är det hela den nya taktikens förtjänst att ni kör med klipphård istället för att skrika åt varandra? Ja. Alltså jag vet inte, jag var även lugn i bilen. Var väldigt, jävligt väldigt lugn. Och jag berömde honom också. Och jag berömde dig? Ja, och med den glada nyheten om kärlek och fred på jorden så tar vi oss in till Eva och Ragna. Kom igen, kör nu. Håll lite till höger. Tidigare fick vi ju se en sjungande glad Eva med Alex som co-driver. Men av den glättiga stämningen syns inga spår i bilen nu. Ja, fortsätt. Det går hyggligt. Eva har trots allt kommit fram till hur paret ska lösa sina problem. Han måste bli bättre på att släppa kontrollen över mig. Ja, håll fart bort dit. Gasa på. Gasa mer. Han kontrollerar mig precis som man kontrollerar videokontrollen, mobiltelefonen. Ta ner farten. Och så försöker han göra likadant med mig. Det funkar inte. Berätta om åket. Det är en dålig svängradie på den här bilen tycker jag. Ja. Nästa par är Robert och Marcus. Och Robert är i full färd med att på ett konstruktivt sätt informera Marcus om hur han vill ha det i bilen. Nu håller du fan med chatten mot mig köra. Marcus har många stora problem på den. Han kan aldrig vara tyst. Det är ett av de större jag tror jag. Har du gett Marcus instruktioner? Ja. Han tjatar då. Fan vad han pratar. Jävla radiopratare. Hur vill du ha det idag? Alltså hålla käften. Han fick ju piskrapp. Huvudpunkten i Roberts strategi är alltså att Marcus, han håller käften. Kan det räcka hela vägen? Robert tar första svängen fint. Slickar konerna med kofångaren. Och närmar sig sista kurvan på en fantastisk tid. Han åker för fort. Men jäklar har han gasat det. Det här grejer han. Nej. Nej, han blev för ivrig och rev samma kon som Gurkan. För argligt. Riktigt snabbt. Vad syn på sista konen? 10 skuttar. Ja, men vi går ändå bra.
Du hade lika gärna kunnat tagit varenda kon där. Du måste vara nära. Nej, jag var inte nära. Var 2-3 meter. Ah. Du hade absolut inte klarat bättre. Vi lämnar en ovanligt stursk Robert för en återigen ovanligt lugn Anita. Vi får se hur länge det håller den här gången. Ni underskattar den. Hon kommer att göra det här galant. Tyvärr så har hon lite för bråttom, så hon kommer inte ta sig runt. Skulle ha tagit ut svängen lite mer. En ko mer. 10 sekunders tillägg och nu måste hon backa. Jag fick inte backa när jag kör. Men backning blir det och 30 sekunder att lägga till sluttiden. Så Anita gör det hon kan bäst. Hon dunkar gaspedalen i botten. Tänkte säga vad lugnt hon tar det, men det... Jag menar, positivt var ju att man inte åkte in och bara gjorde värsta hamnavsvällningen här inne. Bromsa! Det ser jag som positivt. Så man får vara glad för lilla. Absolut. Ja. Sist men inte minst en tjej som är medveten om sina begränsningar bakom ratten och som börjar med att dela ut ett par varningens ord till teamet. Säg åt filmteamet att akta sig. Mm. För de är jätterädda för mig. Och jag förstår dem. Men tryck inte gasen i botten nu, för då går det inget bra. Så mycket hade man för den uppmaningen tydligen. Rekordsnabbt var det i alla fall. Och en uppvisning i, ja, vad ska vi kalla det, Ramona? Plockepinn. Jag fick inget fäste. Alltså jag fick inget fäste först på bilen, utan den spann loss. Oh, och sen så gick det jättefort när jag kom in. Det var inte meningen. Om det inte var så att vi redan har tagit henne körkort, så skulle man väl ta det, eller hur? Ja, det är en stor risk för det. Men vi är inte klar med det igen. Nej. Du kan fortfarande bli en förnämlig bilförare, men det tror jag med. Det gick inte den här veckan. Nej. Den slutliga resultatlistan ser alltså ut som följer. En riktig stor vinst för Skaras stolthet som defilerar i mål på 50 sekunder. Värt att notera är att Cecilia trots sin vansinneskörning lyckades placera sig som femma före både Eva och Patrik. Som brukligt visade några förare upp riktigt usel körning. Men så är de ju också några av Sveriges absolut värsta bilförare. Efter pausen ska vi se om någon ändå lyckats bli så pass bra så att han eller hon får lämna programmet, kanske tillsammans med en sprillans ny bil. Förra veckan så drog våran expertjury åt tumskruvarna ordentligt och krävde en rejäl uppsträckning av de här 7 ekipagen som är med och tävlar om att slippa bli korade till Sveriges värsta bilförare. Och bilnycklarna, ja, de ligger kvar i min ficka. Den stora frågan är, hjälpte det att ta i med hårdhandskarna? Blev de bättre? Vad säger ni, Ramona? Jo, men visst, alltså efter förra veckans hemska upplevelser så tycker jag ändå att de verkar ha lärt sig någonting av det. Så att det ser snäppet bättre ut, tycker jag. Så det är hoppfullt. Ja, utan tvekan så har de tagit ett kliv framåt. Det kan man faktiskt säga. Som vin, som vatten skulle man kunna säga i det här programmet. Och ljusningar finns det på flera håll faktiskt. Många med mig undrar säkert hur mycket co-driven betyder för den tävlandes framfart i trafiken. Så för att testa det så passar vi på att göra ett litet partnerbyte. Gurkan, du fick Ragnar som co-driver. Hur var det? Skojar inte alltså. Han flippar ur alltså. Jag menar allvar. Stopp. Nu. Jag tar det lugnt. Jaha. Hoppsan. Nej, nu blev det ryckigt. Blinka höger. Han var ingen rolig, Ragnar. Alltså. Han var för hård. Vi har ju sett Gurkan tidigare här och det... Det var bara en sak som gällde. Brutal coaching. Punkt slut. I sjöverket så blev han gradvis mer och mer snäll och foglig. Utan att veta det så gjorde han en hel del av det jag hade sagt. Han är farfar, han är gammal. Man måste visa respekt, vad ska jag göra? Jag var tvungen att hålla käften. Du skulle inte byta bort Ragnar mot Alex? Nej, jag måste ha min idiot. Den är viktig alltså. Jag måste fråga Birgitta också. Birgitta, kände du dig helt trygg med Patrik? Nej, absolut inte. Jag känner mig inget trygg överhuvudtaget. Har du din jävla klubba själv? Och sen håll i ratten och gör det du ska. Ta den där jävla telefonen innan jag... Amen. Ge fan i den, har jag sagt. Ta
Oj, han bara kör, han smsar, han äter klubban, Coca-Cola flaskan. Jag hotade till och med att slänga ut hans mobil om han inte slutade. Birgitta satt och gnällde, gnällde och gnällde. Och hon kunde ju sitta och läsa kartan. Jag fick ju sitta och läsa kartan själv. Jag tycker nog att man ska intressera sig för bilen och bilkörningen och inte allt annat. Överdrivning. Förra veckan så kunde ju inte juryn utse någon veckans bästa. Det fanns helt enkelt ingen som var värdig den titeln. Och då undrar jag förstås, Ruben, hur är det den här veckan? Den här veckan har det faktiskt varit lite bättre. Nu har vi några som aspirerar på den titeln. Så bra så att vi till och med ska dela ut bilen idag? Jajamensan. Idag kommer bilen. Ska vi kolla på vem som är veckans bästa då? Då kommer det här. Om vi tar våra sockar, varsin socker och sätter på här. Prova. Nej, men det är fint, Eva. Det är tur att vi har strumpor då. Så ja, och så lägger vi ur. Och så var det här gjort. Veckans bästa, Eva och Robert. Men hur gör vi nu då, Ramona? Vi har ju bara en bil. Ja, som ni ser så har vi varit väldigt kluvna till vem som förtjänar bilen mest. Vi tycker att Eva, hon har utvecklats mycket och hon bevisar att hon kan klara sig väldigt bra i bilen utan Ragnar. Och Robert har visat att han klarar stress ganska bra och håller lugnare bakom ratten. Så för att kunna avgöra detta så har vi bestämt oss för att vi ska ha ett litet teoriprov mer. Robert och Eva, ni kommer få se tre stycken trafikskyltar. Det gäller att skriva ner vad de här betyder. En av er kommer att åka härifrån med sitt körkort, med en splitterny miljöbil och med säkerheten att inte behöva bli krönt till Sveriges värsta bilförare. Den andra stannar kvar här minst en vecka till. Okej, Ramona 1, Ruben är 2, Mia är nummer 3. Varsågoda. Är ni klara? Då kan ni fälla ner skyltarna igen. Eva? Ja. Vad svarade ni på skylt nummer 1? Förbjudet att stanna. Vad svarade ni? Förbjudet att stanna. Ej parkering efter vägmärke. Ja, det är du som är domare här, Ruben. Ja, man får inte parkera efter det där vägmärket, men man får heller inte stanna. Så det är stoppförbud alltså. Bra, men inte riktigt hundra. Nästan. Ja. Robert, vad skrev du på skylt nummer 2? Varning för vildsvin. Eva? Viltstråk. Viltstråk? Ja. Det är ju ett viltstråk där, så att, vi kan väl göra den bedömningen att båda har rätt där. Båda har rätt. 2-1 till Eva. Alltså, nu svimmar jag snart. Nej. I sista skylten, håll upp den. Vad skrev Robert där? Ja... Det är Marcus teori det här, men max 12 ton. Mm, vad skrev Eva? Max axeltryck 12 ton. Det står alltså 2-1 till Eva. Här är frågan, har hon rätt nu så vinner hon den här bilen. Och det betyder max 12 tons axeltryck. Det betyder att Eva vinner bilen! Kom, kom! Kom. Släng inte hunden. Grattis. Hej, grattis du också. För antar att du får köra lite du också. Tyvärr får du åka hem dessutom, för här har du körkortet tillbaks. Åh, tack. Och här. Det är inte alltid du får vara med. Ja, hörni, jag flyttar mig lite så får ni gå och inkassera eran seger. Den står där. Det är bara roligt. Eva blir alltså inte Sveriges värsta bilförare. Men vi har 6 stycken tävlande kvar som alla har goda chanser att bli det. Jag släpper inte! Förlåt, men gud vad kör! Dra åt helvete! Ruta nu! Fuck! Vann rätt deltagare i bilen. Gå in på tv4.se och tyck till.